De ger upphov till blåsor. Och det kan vara blåsor generellt över hela kroppen eller begränsad utbredning av blåsorna. Det är helt enkelt ett virus som är besläktat med både smittkoppor och det som då kokopper. Och kokopper var det som man använde för att göra vaccin mot smittkoppor. Men det kallas för ett poxvirus helt enkelt. Och det kommer från djurriket, från apor bland annat. Monkeypox är ju då, förekommer huvudsakligen i tropikområdena i Afrika. Och utanför där så är det mycket, mycket ovanligt. Det förekommer nästan inte alls. Utan det man ser är just så här ströfall då. När det har varit någon som har varit där, blivit smittad och sen tar med sig smittan hem och sprider till ett par stycken. Det här är då ett virus som sprids. Dels så kan det utsöndras via luftvägarna, men framför allt så är det en kontaktsmitta. Och det man har sett i de här fallen har varit, man tror att det kan vara en sexuellt överförd smitta. Man kan faktiskt dö, men i de här fallen verkar allting ha gått bra. Och jag tror att vi ska vara lite försiktiga med huruvida det är, hur farligt det är än så länge. Det finns inga antivirala läkemedel för tillfället. Däremot så finns ju smittkoppsvaccinet. Och smittkoppsvaccinet, det är ju då baserat på ett liknande virus som monkeypox. Och där vet man då, eller man tror sig sett att det ger ett ungefär 85% skydd mot monkeypox. Så de då är födda före 79 som är vaccinerade mot smittkoppor borde ha då ett visst skydd mot det här. I dagsläget finns det ingen orsak med en allmän vaccination mot monkeypox.